Jag har lagat en krispig friterad kyckling med en fruktig sallad, en lime-majonnäs på hjärtsalladsblad. Varsågoda. Tack så mycket. Tack. Vad är det här för bröd på den här? Det är faktiskt, först är det vanligt mjöl med massa kryddor och så i. Så det är ägg, och sen är det faktiskt krossade cornflakes. För panko brändes lite. Jaha. Mm. Hon med smaklökarna. Ja, hör du. Tack så mycket. Tack. Linn. Jag antar att du har funderat på det här tillfället ganska länge eftersom du har följt samtliga säsonger. Absolut. Jag tycker det är svårt att visa allt man kan liksom på en gång. Det är jättesvårt. Mm. Men det är så det funkar i matlagningen. Ja, såklart. Jag är i alla fall otroligt glad att du kom hit. Jag är otroligt glad att ge dig ett stort ja från min sida. Det var fantastiskt gott. Fantastisk kyckling, god sallad, bra avvägt, lime-majonnäsen, pricken över iet. Det ska bli jättespännande. Att följa dig i fortsättningen. Bra. Det som du gör här på tallen, det är precis det vi söker. Sällan får du, om du går ut och käkar, en sån frasig kyckling. Bravo. Supergott. Jag skulle inte bli förvånad om du blir Sveriges nästa mästerkock. Välkommen till Gävle. Tack så mycket. Och grattis till att du får sluta skolan. Det är så. Vågat att komma in till den här juryn med så enkel mat. Mm. Tack, min vän. Tack. I min familj så är kroppkakor i stort sett heliga. Alltså? Mm. Mm. Mormor var bäst på detta. Ah, ja, okej. Ja, vad ska man säga? Det här lilla som du gör med angosturan, mm, i tillfyllningen. När jag hörde det så blev jag lite tveksam. Men det ger en fantastisk smak. Alltså du får en extra touch på det här som är helt enastående. Vilka kroppkakor du, mm, presenterar här. Det är de godaste kroppkakor jag har ätit. Va? Så för mig får du ett rungande ja, det ska du klart för dig. Lingorna var också, tack, väldigt goda. Du måste ju sluta på KTH och börja jobba med mat. Mm. Så jäkla gott. Ja. Självklart ja från mig, tack, också. Så kom hit och hämta ditt förkläde. Tack så mycket. Du bygger. Tack. En pärla. Alltså, egentligen så skulle jag kunna säga så här. Ni behöver inte gå hit, det är klart. Det är klart. Ja, vi kan komma fram. Enligt mitt förmenande är det detta den godaste rätten hittills i tävlingen. Är det sant? Louise lyckades ju göra en rätt som var på en otroligt hög nivå. Alla beståndsdelar var där. Det var nästan världsklass. Kummel med braserad purjolök, morotspuré, morotskrudeté och havtornsinfusat smör. Det där ser ju lovande ut. Bara du inte har blandat upp för mycket smaker nu. Mm. Du har skinnet på också. Mm. Jag ville få det lite mer krispigt. Mm, det är bra. Tack, tack. Tack själv. Hallå, hallå. Hallå, kanske. Ja. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Ja, det här ser spännande ut. Tack så mycket. Har du lärt dig laga mat någonstans då? Det är väl väldigt mycket passion. Och sen har jag iakttagit väldigt mycket. Och väldigt mycket YouTube också. Tack så mycket. Tack så mycket. Om jag skulle göra en sån här presentation som du har gjort där, så hade jag tagit de här hyvlade morötterna där. De som ska vara krispiga.
gjort dem lite tunnare. Ja. Men allt det andra som du har gjort på den där tallriken är fantastiskt bra. Är det så? Moroten är supergod, den där morotspuré. Jag gillar inte sånt där. Det är för mig lite barnmat. Men du har, det är genomsmak på det där. Det finns alltihopa som ska vara. Det sitter exakt. Och sen har du stekfisket. Fantastiskt bra. Tusen tack. Det var med du är en sju helvetes matlagare kan du bli om du tar tag i ditt liv. Du är med vidare så du skriker om det för mig. Tack, tack. Vilken jäkla framtid du kan ha framför dig om du fortsätter. Klart du ska vidare. Stort grattis. Kom och hämta ett förkläde. Tusen tack. En liten applåd på juryn. Jag kommer att bjuda på steamed buns med halstrad tonfisk, chili, vitlöksmajonnäs, avokadoröra och en dressing på ingefära, vitlök, chili. Så ni får gärna komma och smaka. Hör din andning liksom. Du kan ju få vem som helst nervös. Det är rätt svårt att göra sådana här. Och hitta liksom balansen så att man får med allting i varje tugga. Tack. Du får reda på och förstå vad jag tycker. Tack så mycket. Tack. Ja, du. Har du någon med dig här idag, eller? Min man och mina två barn. Då kan du hämta dem. Får de komma in här? Absolut. Hej, vad roligt att träffa er. Lagar mamma god mat? Tänk att det tycker jag också. Hon har gjort en fantastisk rätt för oss här idag. Herregud. Du ska med till Gävle med stormstegna om jag får bestämma. Katarina, så enormt roligt att se dig här igen. Tack. Och för mig är din mat, den är riktigt häftig. Det är otroligt mycket smaker. Den smakar lite som Dolly Parton ser ut. Va? Det är lite för mycket, men det är helt underbart. Otroligt goda. Finns ingenting att anmärka på. Herregud vad kul det ska bli att se dig i Gävle. Hoppas verkligen du lyckas där. Kom och ta ett förkläde. Tack.